i Visby-anfallet. Arsenic till Fly, måste attackera. Gör det bra! Ett bra tålamod i anfallet som avslutar. Löpepen missar det andra straffkastet. Fly tar returen och gör egna poäng. Stark! Och matchen är utjämnad. 9-12. Det kan... Fly. Går hela vägen och får i den. Och här är timeout av de 8 poängen. 56-52 i Visbys fördel. Fly får i den. Jag tycker återigen att Sandberg Frankel är mer bra. Ja. Vill göra och så sa jag. Sätter du 2 av 2 hela tiden nu så får du en chokladask och den fick hon. Ja, det är det. Fly in med bollen, spelar på Bridget Hurley, förlåt, Brianna Hurley. Even för Mark denna gång, Pernell som blir av med bollen och Visby får den på nytt. Mark har svårt att... Och där sätter Fly en 3 dessutom. Som gör att Visby går upp i 8 poängsled. Över bollen till Olsson. Fly igen. Sätter en 2. Lurar Brooklyn Panell där på skottläge från 4 meter. Tagit taktpinnen i denna tredje period. Leder med 5 poäng. Ester Olsson driver. 3 poängs försök av Fly. Som sitter igen! Gör att Visby nu har gjort den där då bollen tar på ringen. Men i nästa läge, där bryter Fly bollbanan och gör poäng. Jag tror Fly fick en smäll också ser det ut som. Men hon verkar ha klarat. Visbys NDFly. NDFly mot korgen, stoppar i 2 poäng. Fly som ett hejdundrande skytte. Bara för det som missade Fly där, men stoppar i den offensiva returen. Man har inlett starkt på kroppen och skickar bollen i flankan. Finns Bagayoko och hämtar upp den. Men det är Fly provar och gör 2 nya poäng för Visby. Se Emma Ström spelar bra försvar. Där går hon helt bort sig på screenen och det är Fly får göra 2 poäng på en läcker liten floater där hon uppe. En atletisk guard kan också blocka centrar ibland. Det är Fly. 2 poäng svarar hon. Och nu är det dags för en timeout för coach Selma. Fly flyger upp mot korgen. Förbi försvaret. Gör 2 enkla. En likvärdig prestation som man gjorde mot Sjuhärad i förra omgången när man tvingade dem till förlängningsperiod för att skilja. Och oavsett vad som är i hur de ska göra anfallsmässigt. Fly, 3 sekunder kvar på skottklockan. Hon provar 3 och sätter den. Blytung 3 ifrån en del Fly. Ja, bra händer. Det är Larsson. Larsson. Nej. Ont om tid igen, men Fly får iväg den. Och gör poäng. Laupepe skjuter 3 poäng. Retur Fly. Bra retur av Fly. Ja, fin start av Fly. Fly är ju väldigt atletisk. Ja, det är hon verkligen. Som igen i många år. Framförallt så är hon en väldigt mångsidig spelare som kan både skjuta och spela inside. Ja, Fly trixar i det där poängen. Jo. Ladies får sista skottet. Fly har koll på tiden ser ut som. Fin attack. Oh. Och poäng. Bra. LPP med 14 poäng och 11 returer. Oh. Fly upp en 3. Tredje 3 poängen för Ladies. Alla här i tredje turen. Bra läst av Fly. Hela vägen, 2 poäng med bonuskast. Ja, Arsenic. Fly. Och får i det.
Hon får i den. Ja. En diafly. Snabbt förbi. Det är en och 15 kvar nu. Och med bollen en diafly. Och får i den. Får i den. Fantastiskt poäng. Bra. Väldigt starkt avslut. Ja. Ändå man behöver 3 poäng. Ja, man behöver 3 poäng. Hoppas de är medvetna om det här nu också. Ja, det är man. För där kommer den. En diafly. Men det är 10 sekunder kvar så... Ja. Lin, Leo Pepe, eller jag vet inte hur man har du... Jag hur man ska uttala jag killgissade på ja. Le Pepe. Le Pepe, ja. Men... Ja, när man sitter på bänken med... Öppen gata. Ja, yeah. And they are fly. Nej, det verkar som att... Jag vet inte om det heller är taktik nu med foul eller vad det är, men de har backat av ordentligt från sig som har sprungit bra här i oss. Kanske till och med så att coach Otamide pratat om att en tung rotering. Mm, allt. Fly tappar bollen och hon får tillbaka den. Och tog en liten omväg för att ja. Få de där poängen. Men poäng blev det till slut i alla fall. Asenic, bra försvar. Fly för trean, sen kom trean. Får det turen till slut efter lite om och men. Får med sig en and one i den situationen också. Blir fallad av Moa Erlandsson och bryter en 2,5 minut lång poängtorka för Visby. Fly mot Moa Erlandsson. Spin move och 2 poäng. 10 kvar. Några fly mot Erlandsson. Fly som är en riktigt snabb spelare. Vad kan hon hitta på? Använder plankan för att lägga i 2 poäng. Och vi har ställningen 18 för Sjuhärads. Det är Nygård som får ansvaret att transportera bollen den här gången. Fly mot Golob, hittar ett avslut och hittar 2 poäng i den situationen. Missar 3 en gången däremot. 3 av 5 i matchen. 3-poängslinjen med Lin Larsson. Fly med en tidig 3 sätter den också. Hennes första 3 för matchen. Fly. Spin move, avslut strax innanför straffkastlinjen och 2 poäng. India Fly fastnar lite i rotationen, måste hitta på någonting. Hitta på ett avslut och 2 stycken till och med. Efter offens. Agnig hittar till Fly till slut som lägger i 2 poäng och gör sina 19 poäng för matchen, poängbäst i Visby. Och Visby får behålla bollen. Inkasten är kvar igen. Fly. Trea, inga poäng. Fly med det till. Ja. Fly med fort. Hittar ingen. Men får tillbaks bollen. Och nej. Egen retur till Fly. Där kommer poängen. Ja, stackars Julia. Hon gör det så bra. Snor till... Bra försvarsspel av Visby Ladies som faktiskt var 2 stycken på henne där. Fin passning av Agnig till Fly. Bra start av Ladies. Fly med bollen. Nära reaching där. Hon skjuter och gör poäng. Det är 18 poäng. Dessutom 15 returer.
hitta inte den passningen man letade efter. Och fin fint av Fly. Lite forcerat avslut kanske, men hon är där på egen retur. Och får i bollen. Ja. Bra jobbat! Bra jobbat av Fly. Ja, poäng. Fint spel av Visby. Tyvärr inga poäng för Essery. Fly attackerar Brown igen och gör poäng. Och lägger i den. Han för ladies Tilda Lundgren. Ja, trevligt. Och fin pass, fint spel. Bra Visby. Poäng Fly. Mycket bra spel. 27-32. Visby behöver få i lite poäng i korgen här för att hålla matchen igång. Här kommer Fly. Stark. Ja, stark. Det är inte enkelt skott det där. Nej, framförallt inte på den. Och ställningen är 36-47. Fly. Ett svårt skott, men det går i. Det går i. Hon var ganska besatt. Sanka i trea. Ja. Ja, de har satt lite fler treor på lite olika sätt. Ja. Men här kommer nästa för ladies. Fly. Man behöver sätta en. Widén med returen. Fly. Ja. Ja. Bra, bra tacka Fly. Bestämt. Fly igen, tar en trea. Och den sitter. Ja. Som letar. Tuff attack, ja. Det blir poäng. Ja, Fly, en trea. Och den kom i. Där har vi den. Viktig trea, ja, säger jag. Jätteviktig. Ja. Jag tror att det är viktigt nu att Visby får ett bra avslut. Ja, det är en fin. Oj. Det här kunde vara nästan lite mållös. Det där är lite bra fight under korgen. Ja, verkligen. Fly. Stannar och skjuter en trea. Och den går i. Och den också var jätteviktig för Visby. Ja. Som inte går i, men Kaukabasi. Hon lägger i den. Ytterligare två poäng av Kaukabasi. Fly testar trea och sätter den. Fly gör två poäng. Fina två poäng. Nej. Fly gör ytterligare två poäng. Fly gör tre poäng. Fly gör en fin tvåpoängare. SPL dam. Nummer 6. Fly. Hela vägen upp i korgen. Stark och atletisk mot. Julia Nygård. Inga poäng på det här skottet. Nu måste Expo börja boxa ut och ta lite returer. Men D-Fly får göra två poäng. Nästa! Agnig in till en D-Fly. Hon stoppar i två poäng. Ska det bli match av detta de sista minuterna? Blir av med bollen och en D-Fly bara går in och Fly går in och tar den.
ifrån henne. Bra hemsprunget, så kämpar man och ändå Fly som gör ytterligare poäng. Fördelar där i slutet av matchen. India Fly. Lagfoul på Visby. En lagfoul på Östersund. Mycket fint där av India Fly. Visby kommer vinnande ut med den bollen. Fly igen. Tar en trepoängare som sitter. Ja, den var hård. Olsen kom in där och tog den. Och Fly sätter Ester Olsson. Henderson. Bra händer av Moa Lundqvist. Fly tar bollen och skjuter. Tre poäng. Hennes 18:e poäng. Östersund leder med 13 poäng. Med 55 kvar. Tre poäng av Fly. Liris tar sig in på tavlan. India Fly. Ja, lite stannar gärna kvar och pressar, men missat skott. India Fly hela vägen till korgen. India går på korgen. Och stoppar i den. Mycket starkt. 6 poäng. Går på korgen. Lägger i 2 enkla poäng. India Fly 8 poäng. Så här långt. Inte Parker under korgen. Som blir dubblad direkt. Och ut med den. Och India sätter en 3 poängare. Bra passningsspel. Händer henne från 3 poängar missar. India sätter. Tar returen. Sätter 2 poäng. Bra kämpat. 13 poäng har man gjort hittills. Bra screen från Parker. 2 enkla poäng av India. Det behövde vi. Eller Lidis. Kanske ska vara. Steal från India Fly. Ensam mot 3. Men lägger i 2 poäng. Det behövde Lidis. Se om det kan bli startskottet för en vändning. Så länge de kastar bort den, men Helen lyckas få tag på den till Hanna och India Fly skjuter den 3. Som sitter! India Fly, 24 poäng. Jag ska nog försöka. Och India går ensam på korgen och lägger i den! 26 poäng. 5 kvar på skottklockan. India tar den. Och den sitter.